Hjalmar är 4 år. En natt vaknar han av att en lysande gestalt står bredvid hans säng. Gestalten utstrålar en sådan godhet att pojken spontant sträcker ut sina armar mot den. Men han bränner sig. På morgonen upptäcker hans mor att den högra tummen har ett färskt brännsår. Resten av sitt liv skulle Hjalmars högra tumme på detta ställe vara utan känsel. Han hade blivit märkt för livet. Hjalmar Ekström, skomakare, diakon, mystiker. Levde ett relativt obemärkt liv men kom att betyda otroligt mycket för många, både under sin livstid och efter sin död. Vill du vara med och stötta en dramadokumentär om Hjalmar?